Hej, välkommen tillbaka till lite mer YouTube-skvaller. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är allting bra, för som ni kanske har märkt på min Instagram, by the way, om ni inte följer mig på Instagram så heter jag RealClue, så in och följ mig där. Men i alla fall, jag var på spa, laddade upp batterierna. Därför kom det ingen video igår, men vi ska försöka täcka allting i dagens video. Så vi rullar in i dagens första nyhet som handlar om Christoffer Berg, som nu har kommit ut på hans YouTube-kanal och meddelat att han kommer att få en dotter, och hans dotter kommer att heta Chloe. Vi kan ta och rulla ett litet klipp från den här videon, rulla klippet. Ja, är alla med nu? Ja. Jag får veta, 1, 2, 3. Ja! Ja, det har varit en flicka, vart det. Nu har alla fått flickor. Vi fortsätter med flicktåget. Och vi har bestämt att hon ska heta Chloe. Så Chloe blir det nya namnet. I min förra video kunde jag ju rapportera om att det var ett stort bråk mellan JC Buzz och Don V, och tro mig, mycket har hänt sedan dess. Bland annat så har Don V kommit ut och anklagat JC Buzz för att vara en golare och även laddat upp ett klipp på sociala medier där man kan se att JC Buzz pratar med polisen. JC Buzz däremot anklagar Don V för att han har skrivit rasistiska saker och fula saker om hans mamma, men menar också på i sin video att han tycker att Don V är en mes som inte var med och deltog i bråket när hans bror eller bröder blev påhoppade av ett gäng, och istället stod Don V och filmade med sin kameratelefon. Vi ska prata en del om det här idag. Jag valde att inte göra en video om det här igår för att jag ville ha lite is i magen, se vart det här dramat var på väg någonstans, för att sen kunna samla all information och lägga en och samma video, så att det inte blir så grötigt med att man delar upp det i en del olika nyhetsvideos. Anyway, innan vi gör det så vill jag bara säga att den här videon är i samarbete med Slott V Online Casino. Är du under 18 år så kan du spola förbi den här reklamen, men om du är över 18 år och känner att du skulle vilja testa på att spela, så uppmanar jag dig att spela väldigt försiktigt. Därför kan du också använda Slott V's insättningsgräns, där du kan sätta ett belopp som du känner att du har råd att spela för. Så här till exempel skulle man kunna sätta 300 kronor i veckan, vilket är ett belopp som passar mig och min vardag. Du bestämmer ju såklart vilken gräns som passar dig bäst. Men innan vi går vidare och tittar på den här hemsidan så vill jag bara meddela er att det står ett nummer här nedanför på skärmen till någon form av stödlinje som hjälper folk som har någon form av beroende av spel. Så om du känner att du är en av dem som inte riktigt har kontroll när du spelar, tveka inte, ring gärna det numret som står här nedanför på skärmen, så får du professionell hjälp. Men om vi går vidare och kollar på den här hemsidan, så är det väldigt lätt att regga sig. Antingen så kan du skapa ett konto med hjälp av e-mail, eller så kan du logga in med hjälp av bank-ID. Slott V är alltså ett licensierat online-casino, och licensen för Sverige finns att kolla på här nedanför i länken i beskrivningen. Vid första insättningen eller vid första speltillfället så har du också upp mot 10 000 kronor i bonus. För att ni ska förstå hur det här bonussystemet funkar, så är det alltså så att minsta insättningen på den här sidan är 100 kronor. Om ni väljer att lägga in 100 kronor och ta emot en bonus på 300%, då får ni alltså 300 kronor att spela för. Men om ni istället vill lägga in 200 kronor, ja, då får ni istället 500 kronor att spela för. Och vill man lägga in 500 kronor, då får man maxbonusen, vilket är 500 kronor utöver de 500 man har lagt in. De har också en livechat under fliken kundtjänst. Om du har några frågor kring insättning eller uttag eller whatever, så kan du bara skriva där så får du svar inom några minuter. Så här ser hemsidan ut, de har en hel del spel att välja mellan. De har också några av de absolut populäraste spelen här, som bland annat Starburst. Men ett av spelen jag tyckte var ganska nice när jag testade runt på den här hemsidan var Immortal Romance. Och i det här spelet får du bonus ifall du prickar 3 likadana symboler, alltså bonussymboler. Men du kan också få någon sån här hidden bonus som bara ramlar ner på skärmen och ger dig en massa wild. Så att det spelet tyckte jag var ganska roligt. Så om ni vill spana in den här hemsidan, kolla in vad det finns för spel och även ta del av deras inloggningsbonusar, så finns det en länk här nere för i beskrivningen. Ännu en gång, om du som ser på den här videon har problem med spel och har svårt att kontrollera dig när du spelar, så finns det ett nummer här nere för till stödlinjen, så tveka inte att kontakta dem så att du kan få professionell hjälp. Om du som ser på den här videon har tänkt att spela för första gången, var försiktig, spela ansvarsfullt och glöm inte av att sätta en insättningsgräns som passar dig och din vardag, så att du inte sätter dig själv i några onödiga problem. Men i alla fall, nu rullar vi vidare in i nästa nyhet.
Jag vill även passa på att gratulera Amanda Lundgren som nu har fyllt 21 år, så stort grattis till dig. Jag har ju tidigare kunnat rapportera om att Gustav och Johanna har gjort slut med varandra. Ingen visste egentligen varför de valt att gå skilda vägar, men nu har Johanna kommit ut på deras gemensamma YouTube-kanal och gett sin syn på det hela och också förklarat lite vad det är som kommer att hända med deras gemensamma YouTube-kanal. Hon säger i den här videon att de kommer att fortsätta ha kanalen tillsammans. Mestadels kommer det vara hennes kanal, man kommer få följa henne och hennes vardag, men Gustav kanske laddar upp ett klipp lite då och då när han känner för det. Så att i stora drag så kommer det att vara Johannas kanal med en featuring av Gustav kanske någon gång ibland. Johanna går sedan vidare i den här videon och säger att de kanske har olika syn på deras breakup, men enligt henne så är det alltså Gustav som har tagit initiativet till att göra slut. Hon säger också vidare i den här videon att hon absolut inte tror att det kommer att bli de två igen, för att hon skulle inte tänka sig att flytta tillbaks till Lidköping. Hon vill hellre bo i Stockholm och Gustav har sitt jobb i Lidköping, så han kommer antagligen inte packa ihop det han har byggt upp där och flyttat till Stockholm. Och sen så menar hon också på att de hade väldigt mycket problem som de inte har tagit tag i medan de var tillsammans, så att hon tror att förhållandet är ändå för infekterat för att det ska kunna byggas om på nytt, if it makes sense. Men vi kan kolla på ett litet klipp från den här videon, rulla klippet. Till en viss del ett gemensamt beslut, men jag skulle säga att det mest är från hans sida. Och som sagt, jag tänker inte sitta och prata för honom. Jag vill vara väldigt tydlig med att man tycker olika och man har olika syn på saker. Och han kan inte sitta här och säga sitt. Däremot så ska jag flytta på måndag. Och jag tänkte faktiskt, Gustav ska hjälpa mig att flytta då. Så jag tänkte att vi kanske skulle filma det. Så får han också säga sin sak, liksom. Eller vad han tycker om vad jag säger i den här videon eller vad som helst. Okej, vi ska alltså prata om JC Buzz och Don V. Jag vill först förtydliga att jag kommer att försöka vara så opartisk som möjligt i den här videon. Jag har inte heller lyckats få tag i varken JC Buzz eller Don V. Det är ingen av dem som har velat ställa upp och säga sitt i nyheterna. Så vi får egentligen bara försöka sammanfatta det de har sagt på sina olika sociala medier. Men det var mycket riktigt som vi pratade om i min förra nyhetsvideo, att den första piken kom från JC Buzz. Det var alltså JC Buzz som la upp ett klipp på hans Instagram där han pikade Don V och hans musik, vilket gjorde så att Don V lackade över totalt. Men vi kan ta och kolla på ett litet klipp från JC Buzz när han förklarar början av hela det här dramat. Rulla klippet. Jag la upp en video på min Instagram där jag sa att Don V borde inte bli rekommenderad som en relaterad artist under min Spotify. För att jag tycker inte om Don V och Don V tycker inte om mig. JC Buzz säger alltså vidare i den här videon att Don V och han började bråka lite grann privat, där Don V skriver en del rasistiska saker till honom, hotar honom och även snackar en del skit om hans mamma. Vi kan ta och titta på det klippet också, rulla klippet. Så jag la upp detta, det var lite av ett skämt. Jag trodde inte saker skulle eskalera så pass mycket. Men i alla fall, Don V gick ju sin väg. Han skrev från sitt privatkonto för att han hade blockat mig på sin offentliga konto, han blockade mig där. Så han skrev från sitt privata konto, Don Capo 13 tror jag det heter. Han skriver till mig, han bara, din horunge, knulla din mamma, sneg, slav, allt det där. Du vet, allt det värsta ord man kan säga. De bestämmer sig sen för att mötas upp och göra upp och jag antar att de inte hade tänkt att göra det över en fika. Men i alla fall, JC Buzz lägger ut ett par print där han kan bevisa att han har skrivit att de skulle träffas i Kalmar och Don V hade godtagit detta och tänkte komma upp vid 21-tiden eller någonting. Don V kommer aldrig till den här träffen de bestämt i Kalmar. Istället så tar sig Don V och hans polare hem till JC Buzz familjehem i Lund. Det är lite oklart vad det är som händer där. Det enda vi vet är att vi har en bild på JC Buzz bror när han håller Don V in i någon hiss av något slag. Det är väldigt oklart vad som händer där. Dagen efter så blir det slagsmål på riktigt och det sprids ett klipp på sociala medier där JC Buzz två bröder och deras kompis blir påhoppade av vad som sägs vara Don V's gäng. Och det är här någonstans man förstår att det här är inget PR-trick. Det här är riktig beef. Och det är väldigt många av er som har kommenterat att ni inte vet vad PR-trick betyder. PR-trick är alltså när två personer fejkar ett bråk för att få uppmärksamhet så att båda kan växa på sociala medier, men det här är verkligen inget PR-trick. Okej, så enligt JC Buzz så är det alltså 7-3.
Alltså det är 7 pers som hoppar på hans 2 bröder och deras kompis. Han säger också i sin video dagen efter att Don V sprang runt och filmade alltihop och inte ens var med i slagsmålet. Jag har väldigt svårt att tyda om det där verkligen är Don V. Jag kan inte med 100% säkerhet säga att det där är Don V för att det är väldigt dålig kvalitet på kameran. Men anyway, ni får göra er egen uppfattning om det hela. Jag som sagt försöker vara så opartisk som möjligt, för jag vill inte beblanda mig i den världen. Don V däremot kommer ut på hans Instagram och menar på att det var 3-3. Rulla klippet. Varför har de inte läckt hela videon? Jo, för att hela videon så ser man sanningen. De har bara valt att läcka bilder. Läck hela videon, så kan alla se vad som händer. Läck hela videon, läck inte bara bilder som du har klippt ut. Du och din mamma har klippt ut. Ingen har rört din mamma. Dina bröder har fått stryk av folk. Och när vi visste, när vi såg att dina föräldrar var hemma, man stängde igen dörren direkt. Så fort man hörde att dina föräldrar var hemma, man stängde igen dörren direkt. Ingen här vill gå hem till någons familj. Det är någonting man inte gör. Men skicka inte en adress där din familj är. 7-3. Kolla videon, det är 3-3. Det är 3-3, inte 7-3. Varför ni får stryk ska ni inte säga att det är 7-3. Ni var 3 stycken mot 3 stycken. Och ni förlorade, ni skämde ut er och ni sprang iväg. Ni låg på marken, ni rullade runt, ni sprang iväg. Det finns på video. JC Buzz befann sig i Göteborg men satte sig i bilen och åkte raka vägen hem till Skåne när han fick höra att hans bröder hade blivit påhoppade. Han säger på sin Instagram en tid och en plats där de ska mötas upp. Och det är det alltså inte bara Don V och hans kompisar och sånt som kommer dit, utan det är väldigt många som kommer dit just för att det är så känt vad det är de ska slåss någonstans och så vidare. Väl på plats så blir det alltså JC Buzz tagen av polisen, och det är här någonstans som Don V anklagar JC Buzz för att vara en golare. Vi kan ta och kolla på det klippet också. Nu kommer jag snacka om det som har hänt här lite på sociala medier. Det finns en kille som gillar att ta allting på sociala medier för att han tjänar följare på det. Han har fått 20 000 följare nu på 2 dagar. Grattis till dig. Du vågar inte komma och träffa folk utan att lägga upp vilken tid och plats du ska träffa dem så att polisen kan stå och vänta. Du ser att du inte har golat, men om du lägger upp var och när du ska träffa folk och slåss mot dem, är det inte att gola? Är det inte att gola då? Okej, så i den här videon JC Buzz laddar upp meddelar han hans följare att han släpper den här beefen han har med Don V nu av lite olika anledningar. Nummer 1 ska vara då att Don V har köpt sig skydd, vilket gör det bara svårare för JC Buzz att komma åt Don V. Om det stämmer eller inte, det vet jag inte. Det här är som sagt mellan de två. Jag bara rapporterar vad det är de säger i deras videos. Nummer 2 ska då vara att han inte vill att hans familj ska få konsekvenser på grund av hans handlingar eller hans bråk på sociala medier. Jag antar att han syftar på att det här var ett bråk mellan han och Don V och hans bröder fick stryk och helt enkelt, han vill inte sätta sin familj i fara helt enkelt. Vi kan kolla på en snutt från den här videon, rulla klippet. Men inga fara, jag vet att Don V kommer alltid försöka manipulera det här för att se så gangster ut han kan på sociala medier. För att hela problemet med Don V är att han har en fasad där han är inte nöjd med sig själv, han är inte nöjd med sin bakgrund. Han vill verkligen vara en annan typ av bakgrund. Och i det här fallet, han vill så gärna vara invandrare. Så det är inte ens kul, alltså det är inte ens roligt på riktigt. Han måste verkligen få ut den här image av att han är värsta gangster. Ingen kan jiddra med honom. Och ja, tro mig, ingen kan jiddra med honom när han betalar för skydd. Det är fine. I don't care. Om jag hade också haft de pengarna och betalat massa farliga människor för skydd, jag hade också gjort det. Ni får ha era sidor, ni får tycka vad ni vill. Många kanske kommer tänka, åh, ni är pussis, varför går ni inte emot familjen? Vet du vad, jag älskar mitt liv, jag älskar min familjens liv. Jag är inte pussis för att jag inte vill att mina föräldrar eller mina bröder ska hamna i en sits där saker och ting blir värre på grund av mina handlingar som inte ska påverka dem. Så vill ni kalla mig pussis för det, gör det, ingen fara. Okej, så trots att JC Buzz sa i sin video att han inte längre tänker försöka ge sig på Don V fysiskt, så fortsätter han att clowna Don V på Instagram, fortsätter att mima honom. Senast igår laddade han upp ett gammalt klipp på Don V där Don V får en örfil på en buss. Det här säger mig bara att det här dramat är långt ifrån löst, och jag ska vara helt ärlig, det här skrämmer mig lite. Visst att man gör lite rough content mot varandra på YouTube för att växa på sociala medier och sånt. Jag är fine med det. Jag tycker sånt är kul. Det ska vara humor och sådär. Men det här har gått överstyr. Jag har aldrig sett något liknande i Sverige där 2 kreatörer tar till nävarna efter att de har gjort narr av varandra på sociala medier.
Jag hoppas verkligen att det löser sig mellan de två. Jag tycker Don V gör jävligt fet musik, helt ärligt, hands down. Och jag tycker att JC Buzz är en väldigt duktig underhållare på YouTube när han lägger den sidan till. Så att jag hoppas verkligen att det här löser sig mellan dem, att det inte blir mer av fysiskt våld. Jag förstår att de kanske inte kan förlåta varandra efter det här bråket, men de skulle kunna släppa varandra och bara gå vidare och glömma varandra. Det hade varit det bästa, för att vi lever i en värld som är väldigt farligt nu. Jag menar, back in the days, när jag var ung och man hade bråk med någon, då var det nävar mot nävar, och när man låg ner så var det över. Men i dagens samhälle så funkar inte det så. I dagens samhälle så är det vapen, man sparkar i ansikten när folk ligger ner, och det skrämmer mig. Så grabbar, vad fan, skit i det här, det kommer bara sluta med att någon av er kommer råka illa ut, och det borde bara jävligt onödigt att det sker efter den jävla internetbeef liksom. Hörrni, det var allt för dagens video, och ännu en gång, kasta ingen skit på varken JC Buzz eller Don V, för som sagt, jag har bara vidarebefordrat det de har sagt i sina videos. Vad som är sant, vad som är falskt, är ingen som vet. Finns det fake prints, finns det lugner i det de säger? Ingen vet, så kasta ingen skit på någon, utan låt dem lösa det här själva helt enkelt. Det är bara onödigt att trigga upp allting så att det blir större. I alla fall, vi ses i nästa video. Peace!